dish. Ja. Nej men oj, då blev du lite chockad! Oj. Han spydde. Ser du tro... Men varför är han så jävla... Men oh my god. Bara för att Jockeboy det bara... Jävla ora, vad fan tror du att du gör? Ej. Oj, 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 du kan faktiskt torka upp Jockeboys piss om du vill. Ja, men det var ju inte igår så att säga. Fy fan. Here I am! Rock-a-da-da, Teams 4! Så, jag vet att it's been forever since I made a video. Men grejen är att det har varit så jävla mycket strul med dator och hit och dit. Alltså min nya dator, nu använder jag faktiskt min gamla dator för att den seriöst pallar mer än den nya. Jag vet inte vad som hände med den nya, för grejen är att den blev ju snodd och mer eller mindre fucking raped in the rövhål, verkar det som. För att det är liksom en legit bra dator som verkligen inte funkar typ. Så jag har lämnat in den och förhoppningsvis får jag tillbaka den imorgon. Men så länge kör vi på detta. Jag uppskattar mina Sims-videos så himla mycket, så jag tänker att jag gör en sån idag. Obviously. Och inte bara ska vi köra The Sims idag, utan idag hade jag tänkt att vi skulle göra några YouTubers i samma hushåll. Och dessutom hade jag tänkt att göra det lite mer challenging. Jag tänkte göra det lite mer challenging och faktiskt spela spelet på tyska. Ja, hur fan ska det här gå? Grejen är att jag är ju tysk medborgare. Jag liksom så här, jag är inte svensk medborgare. På papper är jag inte svensk överhuvudtaget. Det är det som är så sjukt. Men jag kan inte jack shit tyska. Så det här blir jävligt intressant. Så nu tycker jag att vi kör helt enkelt. Grab your snacks everybody. För att det här kommer bli en rolig episod. Och jävlar. Du, vem är dina freunde? Gebe. Drycke F4. de galleriet sig öffnen. Ja. Persönliche Kaltschleischkiste. Hallå! Ich heiße... Nej men let's get real, vi ska göra YouTubers. Håll käften, jag vet hur man spelar Sims! Bestreben! Vem ska vi göra först? Jag tycker vi gör... vi gör Thomas. Thomas! Sekelius. De måste ha lite tyska också. Sekelius. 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 Schlafe. Så. Så får han heta. Okej, let's have some fun this bit. Han har ju typ den där frisyren. Nu har han inte det längre, han har typ den frisyren. Och så har han brown Männlich. Är det den enda kepsen som finns med en fucking sengångare på? Yes, I think, I don't know. Yes. Och lipstick, my lipstick brings other boys to the yard. And they're like, it's better than y'all. It's better than y'all, I can tyck y'all. Varför finns ingen normalt jävla läppstift? Vad är det här? Hallå, boys do makeup too, you know. Okej, fine, han får vara lite sådär nu. Jag inser ju nu att vad jag måste göra. Och jag måste lämna ner lite mer flashy moms till detta. För att this is obviously not gonna work. Varför tänker jag att han ser ut sådär? Nej, så. Så! Här har vi det. Yes! Där har vi det! Jag vet inte varför vi har det där. Jag har säkert jättefel. Men, close enough. Thomas kommer bara, excuse me. Oh, no, no. Don't act like an army, like an army. Alla YouTube kommer bara, ursäkta. What the fuck do you think I am? Nu ska vi göra, vem ska vi göra nu? Jävlar. Okej. Okay. Hallå, ich heiße, ich heiße. Vem är vi nu? Nu tar vi... Vi tar Jockeboy. Vi tar Joakim. Jockeboy. Fan heter han. Jockeboy Lund... Oj, shit. Lundell... Oh, nej, nej. Ska han ha något... Med tanke på den här jävla... Vänta. Okej, okay. Jockeboy!
vad fan gör du? Ausen Gestalten varnar mig, bara, du borde inte göra den här simmet för då kommer det bli uthängd över hela jävla internet. Var jävligt försiktig med vad du gör, herr Schliebenslaff! Vad har han för han har typ den frisyren nu. Eller vad har han ens för frisyr nu? Där har vi det! Oj, Jockebob! Det är så jävla kul att säga Jockebob på det där viset. Men vi är mer då, vi gör Tova. Det är någonting som inte stämmer här, vänta lite. That's more like it. Tova! Helgesram. Det som är så tråkigt med att göra mig själv, det är att mitt namn är ju för fan redan tyskt. Så att det blir liksom så bara, jaha. Vem ska börja nu då? Vi måste göra en till youtuber. En till. Inte mig. Jag vill inte göra mig själv. Manfred Erlandsson. Erlandsson! Gud vad ot... Alltså shit vad jag är dålig på. På namn. Så, nu har vi min YouTube-familj här. Nu ska det balla ur. Ken Klein Kinder Eire Bevung. Nej, för fan jag gör upp. Vi flyttar in här för alla vet att alla YouTubers har socialfobi. Så då behöver man inte bli omombra för folk. Vi är jävligt rik. Så, nu är de miljonärer. Jag bygger resten av huset, okej? Okay? Jag pausar så länge.
Det där tog mig typ fucking 2 timmar, jag driver inte ens. För er tog det bara någon minut. Okej, Gehirn Vad var det nu du sa som var så jävla roligt, Manfred? Skräll att Tova sätter sig vid fucking datorn, alltså, herre jävla gud. Vad gör du? Du bara står där, like, what am I supposed to do? Vad gör du? Ah! Juke boy! Underwater. Hoppa härifrån i så fall. In den poolspringen! Nu jävla ska vi springa ner i poolen här. Vi ska springa ner i poolen med ryckvärtssalto. Det är verkligen med stil. Ryckvärtssalto. Jag tror inte det kunde bli bättre. Alltså, nu visar du mig en... Nu, Thomas Ekelius Schlefen Schlafen. Nu visar du mig... Nu, ja, vi besviker om du inte visar mig världens ryckvärtssalto. Här på en gång. Okej. Okay. Och... Ryckvärtssalto. Han hoppade rakt på Jocke. Är det här? Film anse och jävlar. Sims imed. Okej. Okay. Sims aus dem Jenseys. Nej, det här är. Gemenschel im Mondlicht 3 ansehen. Den ska vi fan se. Jävlar vilken fet film alltså. Nej, vänta. Nachtbaden. Reinstegen? Jävlar vad det låter som ett namn. Christian Reinstegen, nej! Och de bara är kvar i samma position som de var för 10 minuter sedan. What the fuck is going on? Vad gör ni? Underwater. Cause I won't let you go. I will always be fucked for you baby. Nu fick jag den på hjärnan bara för det. What the fuck is going on? Jag tycker helt ärligt att Jobbys andra låter mycket bättre. Den här... Non dreaming. My addiction can't stop me forever. Det lät som att jag gjorde Narron Dead, men de var inte meningen. Jag tycker faktiskt den är legit väldigt bra. Öj, övervakningskamera, what the fuck? Varför fan, vänta. Schalt, vänta, schalt di... Schalt, okej, poliskarriären. Okej, polizikarriären är fri. Det jag fattade, jag fattade att jag hade. Vem ska ha Book of Chaos? Who's gonna be the mastermind of destroyal? Eftersom att Jocke... är typ the king of fucking YouTube, så tror jag att makten får ligga hos honom. Okej, Tova Helgesson. Gör du ens någonting överhuvudtaget? Nej. Och inte man för ett Herlandsson heller. Oj, backen! Korsen! Mittagessen serviren. Ja, det kan vi göra. Och så ska vi ha macaroni und käse! Get yourself some fucking drink. Jocke, bye! Sluta titta på TV, eller talas. Ja, men vad gör du? Tova, vad gör du? Det är klart som fan att du inte ska sitta vid matbordet och äta. Jag är inte förvånad. Och så kommer du bara lämna din tallrik där som du alltid gör. Manfred, får jag fråga en fråga? Smentine? Vad fan har du på dig? Gula speedos. Alltså, är du helt seriös? Despa speedos. Det roliga är att simspråket är ju faktiskt inte så jävla långt ifrån tyska. Så man skulle ju kunna tro att de snackar tyska. Vad gör han? Okej, han är jävla, han är gelangsväl. Ursäkta! Vad fan gjorde han precis? Okej, Tova Helgesson kollade precis sin Thomas Sik... Oh, jävla var hon är, kolla! Jävlar var hon är! Ja, i alla fall, hon kollade precis sin Tova Sikilis fucking röv. Va? Blir du sur igen? Men du kan, ärligt talat, du kan inte bli sur när inte ens filmen har börjat. Alltså, vad var det jag sa? Hon skulle lämna sin fucking tallrik där! Vad fan var det jag sa? Jag visste det hur hon gör. Under vasser! Ischbim under vasser! Kus ich kein nicht get to dish. In vält platsiren. Det låter som man ska välta hela platsen. Han bara tar hela huset och bara Undervasser! Undervasser. Fan, jag glömde göra Jonna. Men jag vill fortfarande veta vad Folterens in med. Nu, okej, vi är Manfred till offret igen här då. Jocke Böj, dina powers funkar inte på Manfred eller sånt. Jag tror han är lite immun mot dem. Vår allen Verstecken kan hon göra. För att hon är beskämt helt enkelt. Hon är ett skämt. Det roliga är att Tova gick han runt och lät så där i typ 3 dagar. 4 dagar i USA. Du ska folga den sim fortfarande! Folter var det visst. Nej. Kom igen nu, Jocke Böj! Visa vad det går för.
Är du för snäll för det eller vad fan är det frågan om? Ärligt talat, mitt juckebarn! Plauder. Jag vill verkligen veta vad folter var för någonting. Okej, ärligt talat nu, jag tror någon annan får ta över Bunk of Chaos för att han sög på att använda den. Så vi lägger den där. Och sen så får Tova får ha den. Nej. Jo. Manfred, du ska inte mörda pannkakan! Den lever inte! Vad fan gör han? Nej men du, det där är inget DJ-bord, det där är för fan med en grill. Alltså Jocke kommer döda mig för den här biten. Don't kill me, it's just a joke. Okej, Tova Helgeson, you're about to kill some motherfuckers. Eftersom jag hade tvn. Bränner sig sim? Ja men fortfarande vet inte vad folter våldtar en sim är för något. Nu får Manfred vara. Manfred är så jävla offer. Absolut, ingenting händer. Nu börjar jag bli frustrerad. Okej, nu är det så här. Thomas får ta hand om Book of Chaos because he knows how to fucking fuck with people. Okej. Because bitch better have my money. You should know me well enough. Okej. Jag menar inte att han fuck. Jag menar inte att Thomas fuckar med people, men alltså jag menar det att he got an attitude if he needs to. Okej. Thomas fel på de här människorna. Varför kan hon inte bara mörda någon som vanligt folk? Här hin gehen och sen så folter. Där så. Nu börjar det likna något. Nej men oj, då blev du lite chockad. Oj. Han spydde. Oj. What the fuck? What the fuck? Okej, Thomas fuckar honom verkligen helt totalt. Det med Peter Trent, that fine ass of yours, you can buy. Eller mina grannar kommer fucking döda mig. Nu mår han inte så bra längre, you can buy. Lunde Lieben. Mår inte så bra längre. Hallå. Gud vad segt det är, varför kan jag inte trycka på det? Oj, jag mår inte så bra. Åh jävlar! What? Allting! Oh my god, Yuki Boy är så jävla fucked. Vänta. He pissed his pants. Yuki Boy! Vad gör du? Åh nej, åh nej, åh nej, åh. Why? That is so disgusting. Igen! Alltså Jesus! Och, alltså du lär dö inom kort. Jag är så jävla ledsen. I'm sorry man! Men du vill inte använda Book of Chaos ordentligt, så då fick någon använda den på dig istället. Alltså han har verkligen förstört Jockeboys liv! Han ligger och gråter. Och Thomas bara... You should know me well enough! Åh nej, alltså jag får typ ångest över att han ligger och gråter. Vänta, han måste typ ha lite kul nu. För det första, sluta gråt, sluta sov. Åh jävlar, han är deprimerad. Jockeboy Lunde Lieben ist in einen sehr ort jetzt. Alles im Leben what the ort jetzt. Okej. Okay. Han är fett ort jetzt nu så att det är så här. Nej men gud. Vad hemskt. Han gråter hela tiden. Vad fan ska han göra? Vad ska jag göra? Oj, what the fuck Thomas. Det är inte du som har rätten att gråta här nu. Fattar du väl? Okay, bye. Kan du sluta? Du har en perfectly nice bed right here. Vad fan gråter han över nu då? Alltså, åh! Varför har jag gjort ett hus av fucking pussies? Ser du, men varför är han så jävla, men oh my god. Bara för att Jockeboy är bara, jävla ora, vad fan tror du att du gör? Ej, oj, ej, du kan faktiskt torka upp Jockeboys piss om du vill. Det här, alltså de är så, de mår så dåligt nu, alltså ärligt talat. Ska vi höra Jockeboy gråta hela jävla tiden? Jag orkar inte hela här. Thomas, gör någonting. Du kan inte också vara ledsen, ärligt talat. Du får inte, för att jag orkar inte det. Ja, snälla. Här, du kan göra en... Du kan springa in i poolen som ruckvärts... Svalbensprung! Där har vi det! Det gör dig nog fantastiskt glad igen. Ja, du ser! Vad fan var det där? Underwater. Blir du seriöst ledsen över det där? Oh my god, why are you such a fucking pussy? Vad är det där? Men gå inte och gråt. Alltså jag orkar inte. Bara ta en drink istället. Kan du göra någonting åt ditt liv istället? Helt ärligt. Typ gå och ät.
Åh, nej. Nej, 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 nej. Det är inte okej. Hur öppnen? Åh, jävlar, det kunde jag. Alltså, varför gråter alla i den här fan? Alltså, jag får panik. Nu är alla ledsna. Varför är alla så jävla deprimerade? Kan ni sluta? Varför är du ens ledsen? Okej, men gå och gråt i sängen, gör det. Om det hjälper, gör det. Så, är du färdig nu? Kan du sluta vara så jävla deprimerad? Vad är det som har hänt? Och varför är du ledsen? Wolfgang Münch. Marble. Oh my god, det där hade hon aldrig gjort. She just fucking farted. Jag hatar den här familjen så jävla mycket. Ärligt, jag är verkligen det. Kan inte alla vara dö? Alltså snälla, kan inte alla vara dö? Jag har ingen lust längre, jag är så jävla trött på dem allihop. Tova är den som får överleva. Nu är det så här. Nu ger jag Book of Chaos till Tova. Så får hon ta dö på alla, för jag är så jävla trött på att de grinar hela tiden. Oj, what? Han dog! What the fuck? Jag hann inte ens att göra någonting! What the fuck? Han dog! Yuki, bye! Han har dött! What the fuck is going on? Jag gjorde inte ens något. Alltså han dog innan hon ens hann att göra Book of Chaos. Han dog seriöst av depression. Okej, men då kan du ta död på de andra två i alla fall. Man får drunkna i sitt piss. Det är lika roligt varje gång de drunknar i sitt piss. Ta död på Thomas också, fan det är så jävla jobbig. Seriöst. Va? Nej, what the fuck? Det var inte det jag tänkte att han skulle göra, men och. Tova Helgesson kysste Thomas Sekelius till döds. Okej, det är väl lite brutalt avsnitt. Jockeboy, han dog av depression utan att ens behövde göra någonting. Jag förstår dock varför. Men Jockeboy kan ju inte bara lämna mig sådär, fattar jag väl. Jag vill bara poängtera också att jag har absolut ingenting emot någon av de här youtuberna. Alltså verkligen inte. Jag är liksom, jag känner inte Jocke jättebra, men jag hoppas verkligen att han ser detta som ett skämt. Och om du inte gör det så I'm sorry. Men de tre andra känner jag ändå hyfsat bra. Men i alla fall, jag vill bara poängtera det att jag har absolut ingenting emot någon av de här youtuberna överhuvudtaget. Det här är liksom, jag försöker verkligen göra detta med glimten i ögat. Och jag hoppas att ni kan ta det med en nypa salt. I love all of you guys. Och jag är ledsen som fan att jag har varit inaktiv så in i helvete på kanalen. Men det är av olika anledningar. Men now I'm back on track, helt enkelt. Men hörni mina kära som vänner, det var jättekul att ni kollade på det här avsnittet idag. Om ni vill ha fler Sims-videos, om ni har tips på moddar eller vad jag borde göra mer i The Sims, om jag borde prova ett annat språk, för att det var ju lite kul att bara att jag inte typ fattade någonting. Och tyskan, jag är så jävla brutal så jag får panik. Som sagt, kom med förslag och kom med förslag på andra spel och så vidare. Så hörs vi snart igen. Glöm inte att följa mig på Snapchat och Instagram också, för där uppdaterar jag typ dagligen. Vilket jag kanske inte kan lova att jag kan göra på YouTube, men jag uppdaterar där dagligen. Så hörs vi snart igen helt enkelt. Så hej då. Vi ses. Adjö, farväl. Fuck off.